För ni som har sett på Reddit, ni har redan sett det, men jag... Jag tänkte testa om jag failar det här eller inte. Vi ska ha grillcam. Fan, vilka äckliga jävla korvfingrar jag har. Har ni sett det här eller? Kola har ju någon julgrej. Jag såg här. Här står det bara typ, dra här. Och sen så är den typ skårad och skit. Jag strip, jag säger, du har ju sett den här, du har ju sett den här. Så du, Strip vet vad som kommer hända, jag kommer säkert faila det här. Men kommer det här funka då? Man ska tydligen bara pila off den här, eller? Det är någonstans här. Öppna. Öppna här, sedan dra på handen. Ett, ja, vinkla upp den här. Men den ska ju vara i mitten, right? Ja, vi får se. Det är testet, jag kommer fan faila, jag kommer fan faila, jag lovar. Only got one shot, one opportunity. Jag fattar inte. Ah, ja, nice. Kolla, då drar man av den här, för den är skårad. Och sen öppna här. Sen dra i bandet. Intense music. Come on, jag ska flippa ur den här eller? Jag får inte tag, jag har inga naglar att dra tag i nu. Please, hallå. Bandet, please. Ja, ah, ah, jag har den, jag tror jag har den. Vänta, måste jag ha den. Man ska tydligen dra det här bandet. Oh my god, Merry Christmas! Merry Christmas, boys! Vi har en rosett! We did it! We did it! Happy holidays! För övrigt, jag är inte sponsrad av Coca-Cola eller någonting, men here we go! Köp cola, boys! Fast det som var besviket, den här finns ju inte på Cola Zero. Så att jag fick köpa en vanlig cola, och det vill du inte ha. Nej, skit vill jag ha. Redan sett, jag vet Fred, vissa har jag redan sett det, men nej. Fuck, I nailed it. Vänta, vi går tillbaka så att ni inte blir yra när jag flyttar på kameran igen.